väldigt svårt att beskriva, men det är helt fantastiskt vilka människor det finns som är här och hjälper till. Och, ni som är där hemma kan hjälpa till också. Ja, det är helt obeskrivligt hur det känns. Bara känslan att få vara här och se hur mycket vi faktiskt gör. Se bilder på barnen som vi hjälper runt om i hela världen och se att vi faktiskt räddar liv. Och kan alla hjälpa till så kan vi tillsammans göra väldigt, väldigt mycket. Jag är mest imponerad när jag ser att alla de här unga människorna kommer nu, unga vuxna som brinner för NTC och som är beredda att jobba för att spara pengar för att åka till Malawi och verkligen gör en insats när det gäller att försörja barn med mat. Och jag, som alla vet, har ju jobbat väldigt länge och det här har ju gjort att jag kommer nu att hjälpa väldigt många fler människor genom Newschool och inspirera alla människor. Så för mig har detta varit en av de bästa dagarna. Ja, det är blandade känslor. Det är skratt, det är tårar, det är helt obeskrivligt. Ni behöver komma till nästa convention för att vara med om detta. Framförallt vara med och donera matpaket varje månad och inspirera alla ni känner till att göra samma sak. För vi gör verkligen en skillnad. Och det går verkligen fram. De här matpaketen går fram till barnen. Så att tillsammans hjälps vi åt och rädda liv.